nu. Tack så här långt. Nu ska vi ta och kolla hur det gick när jag och Sonja träffade humorgruppen Kai. Precis, vi ska spela Alias. Och Alias, jag vet inte om alla vet det här, men det är ju egentligen ett finskt spel som Mikko Koivusala i tiderna har utvecklat. Och mycket roligt. Vi får se hur det gick. Ja, kan hända att man tycker roligt var det. Hur det gick får vi se. Bra! In i dimman. Toppen. You go now. Det är en färg, motsatsen till blå i princip. Röd. Ja, och före det så det som rinner i kroppen, vätskan. Blodröd. Ja. Det här lägger man godis i. Påse. Det som blir, om man gnider saker mot varandra så uppstår det mellan friktion. Ja. När man har en styrpenis så har man Stånd. Och innan, ett annat ord för innan. Förstånd. Tack. Det här är de som samlar skidor i Mellaneuropa, bergen. Alperna. Det här, om man inte lyckas så kan någon bara föräldrar det på dig. Jag är i Italien, en besvikelse. Ja. Och när man pratar, en utbildare berättar i en sal då är det klasslärare. Föreläsare. Snyggt! Allihop. Ja, alla bara klassare. Ja, utbildade. Snyggt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nej! Det är nära. Det var nära. Det är nära. Det var först nu som jag fattade att det var förstånd. Ja. Jag trodde att det var förstånd. För tydligen en term alltså. Jag är så liten. Alltså jag måste säga, okej, vad skönt att jag kom på att det finns ett sånt. Alltså det... Fattar du nu? Ja, alltså, Okej, nej, förstånd. ja, försats. Det blir ju inte oklart vem av oss har en starkare tävlingsdrift. Men hur är det med er? Det är nog mellan oss två ska jag säga. Ja, nu är så nog Kanske väst, ja men. Det är nog väst. Kevin är ju lugnast. Ja. Det är ju, vi måste ju liksom tagga upp han. Alltså, nu gör vi det här. Jakob vill vinna mest. Vart är det här på väg? Får jag fortsätta? Okay. Alltså, jag har en analys här. Ja. Jakob vill vinna mest och är odrägligast under spelets gång. Sedan är jag sämsta förlorare. Aha. Men Kevin vinner alltid. Det är ganska bra. Oj. Ganska bra faktiskt. Ja. Det är ganska bra analys. Det låter också som ett väldigt fridfullt sätt att umgås. Ja, då blir det ju alltid på samma sätt. Ja. Hålla status quo. Ja, det är som så det. Men han säger ju alltid att han är en dålig förlorare, men han är en ännu sämre vinnare. Ja, det är nu så sällan jag förlorar så jag vet inte hur jag förlorar är. Ja, alltså jag har varit en sån, men jag försöker bli bättre. Eller som jobb bort det. Jag hade en grej på Vadstadens julfest. Så vann jag en tävling att man skulle skurra en liksom peng längs med golvet. Ja. Så vann jag och så var jag sådär att nu måste du vara lugn, Jakob. Du får inte liksom, vi är så glada. Så gick jag in på WC och bara yes! Och så ser han ut tillbaka. Det var det någonting. Men alltså, och så satt vi er på samma lag. Ja. Ja, jag såg det här komma. Ja. Men jag måste fråga, hur firar du Kevin när du vinner? Jag vet inte, jag brukar dela med mig av vinsten jag får. Försöka vara givmild, försöka för förlorarna att må så bra som möjligt liksom efter förlusten. Ja, jag försöker liksom att hålla trevnaden uppe. De kallar det förlorare just det. Men alltså, Jag lappar ihop. Nej, men det är liksom hemskt det för att det är mycket roligare om folk är passionerade om det spel. Jag liksom går till spel med sådana som mig. Man blir ju så svinarg. Jag blir liksom arg på sådana som är som mig. Ja, det är liksom för att vad är det för vits? Ja, vad är det för vits? Ja. Tänk om du och jag ska spela det tillsammans. Ja, verkligen. Världens tråkigaste. Det skulle aldrig börja, för det skulle vara så, vem ska börja? Börjar du? Nej, börjar du. Jag har inget kött. Ska vi ta en kaffe bara? Ja. Vi funderar en stund. Vi ses den när det Ska vi spela till slut? Nej, jag orkar inte heller. Ja. Om jag skulle ställa frågan på ett alias-sätt så ska jag göra att musikalen ni gör så är ju en fortsättning er succéhistoria, för att senaste musikalen var också en otroligt framgångsrik mängdmässigt. Och det är ju det här också. Hur många biljetter har ni sålt hittills? Ja, vad är det? 25 000 ungefär? Ja, men vi förlorar ju folk varje dag, vi är stängda just nu, så det är lite svårt läge att säga. Men 17 har väl varit? Ja, 17 har varit. Ja, precis. Ja, men vi var ju så supernära det här. Alltså Colorado Avenue har ju rekordet på Vasateater. Och vi var så otroligt nära, bara typ hundratals biljetter ifrån någonting. Ja. Och så stängs vi ner. Och nu är vi på Gambamarknivå igen. Så det blir Alltså vi är typ på 2 nivåer. Oj, det är ju nog. Men det finns ännu en chans
dansat liksom. Ja, vi hoppas ju på mot det. slutet. Ja. Men hörni, det här är intressant för att jag kommer ihåg att jag sett någon intervju med typ Ed Sheeran och han pratar om när, alltså han gör ju såklart musik för att han tycker om att göra musik, men han är också en otrolig tävlingsmänniska. Och han säger att när den kommer så nu vill jag ju sälja, jag vill ha mest streams och jag vill ha det här och det här. Men finns det någonting sånt som driver er? Alltså, jag skulle säga att inte egentligen när vi skriver materialet, att vi skriver så mycket material för att det ska slå nästa. Men när man vill ha gjort det och har en färdig produkt så vill vi ju liksom att så många som möjligt ska se och helst flera än sist. Så att på det sättet liksom att vi låter inte styra oss för mycket i liksom det kreativa. Men vi vill ju hela tiden slå oss själva. Liksom. Men för jag kommer ihåg, nu när vi sitter här och pratar så kommer jag ihåg, för jag tycker mig minnas att jag ändå alltid nu och då när jag har pratat med er, främst Jakob om jag ska vara ärlig, så tycker jag det har liksom sipprat igenom nog en viss sån här att man har slagit någons rekord. Det är ju... Jo. Alltså nu när jag tänker efter så tycker jag att det finns... Men det är någonting med det att liksom, jag tror att när vi ändå har gjort lite liknande saker. Men jag funderar just på det, alltså, att är det bara Jakob som har liksom den här, eller blir det så att man sitter och liksom och sitter och kollar på streamsen att när går det förbi gungikajutan? Nu tror jag, nu finns det ett visst sånt element, alltså att vi som, jag tror väl kanske lite ovanligt på det sättet att vi är mer företagare i kulturbranschen än vad ganska många i kulturbranschen är. Ja. Och här vet jag inte vad man ska, varifrån det kommer, men det är nog sån det. Man måste ha ett riktigt arbete. Ja, alltså sådana vi vill att företagaruppväxtna och sånt, att man ska som... Och är ju liksom en bra måttstock på hade gjort något bra. Så kommer folk och säger och vill komma och säga. Så att det är ju liksom så att på något sätt så känns jag i siffrorna att det är liksom att vissa som upplever att man har ett jättestort konstnärligt värde eller så det. Men jag tycker att det är liksom... det är liksom tydligt i det att så det är många människor som vill se det här. Ja. Alltså har du ju gjort det bra. Hur mycket har ni krisat? Inför det här eller? Nej men mellan er tre under åren. Har ni haft kriser? Inte egentligen. Alltså väldigt lite. Vad skulle jag vara? Har ni aldrig varit nära på att sluta? Nej, inte så. Imponerande. Men alltså den här produktionen har ju varit kanske den tyngsta att göra. Det var mycket utmaningar i manus och sådär. Tog länge förstås och pandemimolnet var över oss. Så den här kanske var jobbigast, men inte var jag aldrig sådär nu ger vi upp med det här, utan det var ju som nog bara... Det är alltid projektets fel, inte liksom vårt fel. I dessa tider så kan man kanske tänka sig att det är inte direkt kulturen som vinner eftersom allt är nedstängt. Vad har ni gjort under tiden när ni inte har fått stå på scen? Nu är det ganska nytt det här ändå. Alltså vi liksom är från januari som vi har varit nedstängd. Vad vi hittar på, jag har gjort lite merch. Jobbar på merch. Så det, jag gör en kortlek till Bottna Paradise. Ja, så det kan bli spel nästa gång. Ja, just det. Kul grej. Ja, köp. Jag har faktiskt passat på att haft lite ledigt och packa, jag ska flytta och sånt. Så jag som var sådär att ta tillvara tiden som ändå dök upp här och försöker att inte som tänka på att nu är vi nedstängda, utan bara hoppas vi får fortsätt spel så fort som möjligt, för vi har ju inprickat hela våren, bara de trycker på grönt ljus så får vi ju. Ja, jag har samma, bara tagit det lugnt och läst böcker och att jag tycker det är bara för någon dag sedan som verken slutar i benen från all dans, så att det är liksom också skönt på ett sätt liksom, att man får dra efter andan lite, men helst av allt ska man ju spela förstås. Nu gäller det. Ja. 3, 2, 1. Men vilken nummer var det? 2, ja. Man kan slå det här i ansiktet. Nej, alltså, eller lite som en örfil. Ges på din... Slagkind. Ja, precis. Kind. Ja, okej. Ja, bra. En skylt som presenterar en väg. Fuck, nu sa jag det ena ordet. Men det ordet som jag just sa i misstag. Den andra delen. Det här vet jag, det är lite större väg än... Okej, man är som en räv. Listigt. Tack. Och när man sätter in man kan sätta bulldeg in i... Ugnen! Ja. Tack. Snyggt! Ja. Du...